skönt. Fuel. Working for you. What the fuck? Aha, noll. What the fuck? Oh, en yxa. Jag tänker testa den ändå. Eller ja, jag har fan haft en yxa förut. Fan, så dog han inte. Men, what the fuck? Sämre än hammare. Det är det dåligt alltså. Hittar vi inte. vi skulle gå över. Vi skulle gå hit bort. Gå i buskarna kanske inte ses. Fan såg oss. Ja men shit. Åh, såg du kniven igenom. Där. De ser inte mer, de sitter där och käkar lite. Hungriga som fan. Själv är jävla hungrig, jag måste fan gå in och käka någonting. Ja, nice. Jag tror vi ska hitåt. Nej, ska vi inte. Fan, håller jag på med. Jag är så dum, jag chansar hela tiden vart du ska, men... Så kollar man på den här jävla kompassen. Då ska man inte hitåt. Jag ska hitåt. Kom här. Jag snurr! Vill också dö eller va? Du är en jävla bitch. Bra. Inte för att jag är mot bitchar men... Ja. Oh, are you looking for the evacuation point? You're gonna have to come close. Shut up. You Harrison? I'm trying to find Aiden. Lady across the street said he was here. Lady? Oh, Jane. Yes, Aiden was just here, but left from the mechanic shop just down the road. You should be able to catch him. Please tell him to begin. It won't be much longer now. Okay. Kan döda den nu, ja. Oh yes, there's a pharmacy in the shopping center. Can you please bring something to ease my wife's suffering? Okej, vi ska hitta lite saker till henne. Så bara kolla igenom det här huset här. Åh, fuel lines. Fuel som fuel liksom. Det är bra att ha. Nu ska vi dit jag tänkte först, tror jag. Ska vi grilla lite? Fan, så är jag på. Fan, vad gott skulle ha med grillning. Mm. Gjorde det i fredags. Så jävla gott alltså. En hund. Finns det en hund där inne? Nej. Man skulle fan hitåt. Fan, jag är grym på det här spelet. Jag sa ju sen ska inte kunna se mig. Just det. Aha. Noobs. Aha, så här ser det ut här. En park. Det blir easy det här. Boom. Jag känner, men nu är som du sa. Kan döda dem på en gång, slipp mig göra det sen, sen blir jag bra. Åh, du får poäng tycker jag, när man dör det som du sa. Så jag sopa, sopa dopa.
Alltså det är svårt som fan. Han har buggat fast. Han skiter vi. Där är han på taket. What the fuck? Vad fan kan jag missa där då? Jag vet att du är där uppe. Jag ser inte min pilbåge. Eller pilbåge. Min pil. Vad fan tog den vägen då? Okej. Oh! Ska jag med hjälm? HP. Där har vi. Nice, hittar det grejset han behövde. Come here. Look, there's only one evac chopper left and the clock's running out. So how do I get out of here? Okay, all right. You need to get a bag I dropped in the mechanic shop and a smoke pods to signal the FEMA choppers. Sniper. Skönt med mycket skott hörde jag. Klart jag ska göra allting liksom åt de här. Kan de bara, kan du inte själv? Tjena. Det ska inte vara så svårt att göra det eller? Tycker jag. Smyg, smyg. Vad fan händer? Vad fan, hur fan? Han såg mig, inte hon. Kanske är döv. Jag vet. Är det en zombie eller en player? Eller en människa? Okej, så man skulle kunna öppna. Nej, man ska inte hitåt. Ser man direkt att man inte ska. Jag ska bak här. Nej, lever. Måste leva. Nej. Åh, men du, tjena. Okej, nu kommer vi se här, tror jag. All, den där och den där borta kommer att öppnas, eller de kommer att ge sönder den, tror jag. Jag tar upp den här skiten. Okej, kanske inte. Men alltså, driver du din jävla gubbe? Ingen HP grej heller. Fuck. Fick en autoshot kan man? Nej, samma. Så. Och så HP. Kommer, det är lugnt, det är lugnt. Så kan de leva nu? Det är tidigare. Här är mycket hoppa. Exit. Upp. Hello. Yeah, okay. You go back. Get my wife and Harrison. Once we light those smokers, we have 90 seconds to pick up. I'll update you on the radio. Let's light them up then. The sooner I'm out of here, the better. You don't bring them back, you're not getting on. Come on, go. Hoppa ner, tror du. Gå snabbare. Ska vi chansa? Nej, jag vågar inte. Jag kommer dö. You don't bring them back, you're not getting on. Come on, go.
Jag är på väg, ta det lugnt. Du kan inte stressa mig. Jag är för fan ginger. Och jag väger mycket. Jag blir svettig när man spelar. Måste man känna. Skoja. Så jävla snygg. För fan vad snygg jag är. Så HP. Som är buggan så är det skit han. Spar på sprintkraften. Helvete, hur mycket som är här nu då? Jag som har så lite HP. För ät inte zombiesarna själv, sig själva liksom, det är det smartaste. Son of a bitch! Slog han ner liksom. Flör! På baksidan. Om det går. Ja, det går. Man borde kunna sända där. Nej! Driver du? Men shit alltså. Jag har haft en flare nu kan jag säga den. Varför stängde du bort flären, Saitus? Jo, det är för jag vela, okej. Okay. Helvete, hur ska jag göra nu då? Kan man gå baksidan och hämta den här? Hoppas det går, snälla, snälla. Yes. You saved me. You did it. Thank God for you. What happened to Aiden? Chopper came and took him. Wouldn't let him off. They're going to Atlanta, which is where I'm going. You coming with me? It's Atlanta then. Nice. Jag vet inte hur vi kommer till bilen, men... Ja. Oj, jag hade ingen fuel. What the fuck? Vi har så mycket fuel i bilen! Wake up! This is it. Are we there? Look! Firesign Stadium! That's where they're evacuating! Okej. Okay. Should have known. Oh, they got in. They got the soldiers. They got everybody. Ooh, what's going on? Ooh, what? It's still on? Please remain calm and orderly. Once registered, everyone will be properly relocated. Helvete. Wow, auto shotgun. Hur hör de mitt skott när de typ en snubbe pratar i en stor jävla mikrofonsjävel? Vänta. Tack. Jag droppar fan. Ja, snipen droppar, ni ser det dåligt. Nu jävlar. Jag är på G här. Jag ska köra med nu. Då är vi på ett skott då.
shut up and drop down. Yeah, yeah.